Hej och välkomna alla fula jävlar till ett väldigt speciellt poddavsnitt. Konstiga podden har ju precis firat 100 episoder och vi är evigt tacksamma att ni följt med på denna resa hela vägen. Vi ska fira detta med att ni ska få lyssna på de bästa ögonblicken i konstiga poddens historia. Så sätt er ner, ta fram popcornskålen och dra ner byxorna. Haha, nej jag skojade. Sitt bara och njut och lyssna. Så, nu kör vi! Och nu säger vi säger att frugan vill ha barn nu. Ja. Och jag ska komma på det fetaste stället att göra barn på. Mm. Hollywood-skylten. Vid Hollywood-skylten. Mm, nedanför. Det känns lite för turistigt. Ja, det är okej då. Ge mig något bättre. Vill man vara ens i Sverige? Nej, Sverige är tråkigt. Mount Everest. Toppen. Åh fy fan. Toppen av Mount Everest. Kebnekaise. Ja, där uppe. Ja. Jävlar. Så fan. Då har ni ett tält där. Uppe på toppen. Men på riktigt då? Men tror K2 annars då? K2. K2? Ja, det är ju farligaste berget. Ja, det är ju extremaste berget du valde. Nej, men seriöst. Men det är ju bra då i sådana fall. Jag håller faktiskt Kebnekaise och göra barn där uppe. Jag tror kuken fryser. Ja, det blir nog inte så mycket till samkväm. Nej. Mm. Nej. Spermierna dör. Det är för kallt. Det är för kallt. Ni testar. Ni åker dit en gång om året. Det händer ingenting. Nej, men jag får köra på annat sätt bara. Jag får, jag kan donera. Jag får, vill du ha mig som donator? Nej. Nej. Vad då? Nej, men det är lugnt. Jag har en idé hur jag löser det här. Ja, du kunde ta Bengan som donator. Nej, jag vill inte ha någon jävla donator. Bosse då? Ja. Du är ändå samma gener. Ja, det är ju faktiskt. Det är samma kött och blod. Men Du tänker, jag håller på att tänka på det. Kan du bara släppa de tankarna? Lyssna på min tanke. Ja. Vi säger nu att jag har bestämt mig för Kebnekaises topp. Mm. Där uppe ska jag och min fruga göra ett barn. Mm. Och där uppe är ganska kallt. Mm. Så det är kanske svårt att värma upp den där nere och få igång den ordentligt. Just det. Så jag tänker, vi där nere så har vi... Vi gör barnet där nere istället. Innan när satsen kommer så sparar jag satsen i en påse. Ja. Och sen så går vi upp till toppen. Och där för jag in infusar på... Infusar du liksom? Infusar ju själva barnen. Just det. Så får de raisa därifrån. Så blir det som att vi har gjort det där uppe. Mm. Halvt. Fast det är ju skevt att berätta. Nej, vi behöver inte berätta hela storyn. Vi lade ner i en påse. Och så gick vi upp mot Kebnekaise och tryckade in barnen i henne. Mitt på släktmiddagen. Flygplan? Nej, det är tråkigt. Om du hade fått välja om någon plats. Kyrkogård. På en gravsten. På farfar gravsten. På din farfar gravsten. Nej. Fan var med lite. Nej. Han död eller? Ja. Vad fan? Jag dör. Inte du heller. Jag beklagar sorgen. Farsan var 13. Ska vi ta ingen lite snabbt? Ja, vi tänkte starta idag med ett litet segment. Ett litet segment. Vi ska köra skrattar du förlorar du. Mm. Hardcore edition. Hardcore, alltså det här är... Alltså det är grovt. Det är riktigt grova skämt. Säger man inte. Jo, men det är grova skämt. Ja, så vill ni cancela oss efteråt så får ni bara göra det. Ja, ni som inte tål grova skämt som vi har sagt tidigare. Ni kan ju dra åt helvete faktiskt. Ni kan ju spola fram 10 minuter. Men vi gör så en varning här. Det är en jävligt stor varning här. Ja. Så är ni PK och äckliga. Jävligt äckliga människor. Så dra åt helvete bara. Eller spola fram 10 minuter. Är ni ful och äckliga? Spola fram 10 minuter. Eller stäng av. Alla har provat. Nej, men jag tar en cancel alltså. Jag gör det. Nej, men det är bra PR tänker jag. Vi kan ju bli cancelled. Det springer jag. Ja, nej, men vi tar en cancel. Det är bra du får news. Vad vill du ge oss en smakprov? För bara säga en sak innan vi börjar. No. Vi var ju faktiskt först på hela YouTube med skrattar du förlorar videon. Det var jag och Filip. Sen.
Ja. Det var de här två, du vet han Gingern eller fan den här. De som heter Skrattar du förlorar. Ja, de började på Facebook. Och det var vi som tog det till YouTube och vi var först på hela fucking YouTube med den här inte, videon. Inte får vi något för det ändå. Vi är patent på det här. Ska jag börja då? Mm. Jag har några stycken, men jag börjar med en. Så får ni köra runt då. Nu får ni inte skratta nu. Och nej, det är alltid nej så här, just det, vi ska inte skratta. Nej, exakt. Just det. Du får inte skratta. Skrattar du, förlorar du. Det är bara skämt. Jag tänkte skratta. Varenda gång man skrattar får man swisha 15 spänn då. Nej. Jo. Eller ja. Okej. Jag börjar. Fan. Mm. Får jag skratta? Skrattar du själv? Så... Du får inte skratta. Okay. Jag tycker inte man borde få skämta om 9-11. Min farbror dog. Min farbror dog i 9-11. Han var en sån bra pilot. Fy fan. Nej, nej. Du kan inte sätta ribban direkt. Är det från TikTok? Nej, jag vet inte. Har du kommit på den själv? Ja. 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 Jo, då är jag. Ah, fan, det här kommer inte kunna sluta bra. Nej, det här. Ja. Det här blir inget bra. Ja, jag kan ta. Jag tycker den här är lite. Jag kan inte säga att den är mild, men. Jag lyssnar bara. Jag kommer vara tyst först nu några minuter här. Ja. Innan jag kan dra igång. Ingen ögonkontakt nu. Kolla nej, inte. Kolla inte på. Kolla någon annans. Kolla okay. Kameran. Kolla vad kallas den när två hemlösa kastar sten på varandra? Jag vet inte. Kuddkrig. Jävla balle. Kan vi få... Nej. Vad gör en epileptiker när någon vill misshandla honom? Nej, han lägger sig ner och skakar. Anfall är bästa försvar. Nej, det var inte bra. Ja. Ja. Vad har två ben och blöder? Nej. En halv hund. Nej. Hallå. Vad fan? Ja, det var... Det är inget. What the fuck? Det var inte dark humor. Jo. Det var ju bara sant. Ja, men... Ja. Oh. Skratta. Vi skrattar nej, inte. Försöker inte. Vi är för jävla... Vi har missuppfattat reglerna. Vi har redan sagt reglerna, vi ska inte. Nej, vi ska inte skratta. No. Nu kommer jag inte skratta. Mm. Okej, okay, nu. Tänk så här, att nu ska vi gå in på ett bibliotek här. Då frågar jag. Har ni någon bok om självmord? Nej, vi lånar inte ut dem. Varför då? Vi får aldrig tillbaka dem. Ja. Filles. Det ser inte det. Det är inte Fille. Bobo super. Kanske ska jag hålla för öronen kanske. Om jag tar av med de här blir bättre då kanske. Jag har hört att 10% av Sveriges befolkning bor bredvid en pedofil. Inte jag. Jag bor bredvid en riktigt sexy 10-åring. Nej. Nej. Bara ja, gå vidare. Den var bra. Men det här är bara skämt för jag som jag fattar någonting. Varför spikade Hitler upp judar på väggen? Han ville få det ljudisolerat. Nej, jag har... Ja. Det var bra. Ja, bra. Det var jävligt bra. Det var typ bra, fast det är tråkigt. Det var väldigt så här torr. Den här har vi ändå. Ja. Tänk så här nu. Går på stripklubb och betalar med morsans kort här. Och då säger han i kassan. Ja. Ah, ser du att du har personalrabatt? Det är inte bra för mig.
hängde med på den. Ja, hon jobbade i baren kanske. Kan hon vara? Ja, hon var städare. Hon var städare, var hon. Kommer in klockan 6 på morgonen och städar bara. Hon städar bara. Hon är kvar hela dagen, men... Vad är likheten mellan kön och Twin Tower i New York? För 25 år fanns, för 25 år sedan fanns det två. Ja, fuck upp den där. Nej, men den var bra. Den var bra. Den var bra. Den var bra. Den var faktiskt bra. Men det var så här bra. Som är bra, fast inte skratt bra. Den var bra. Ja. Liksom. Ja. Ja. Hur gör man en nunna gravid? Man har sex med henne. Ja. Men simpelt då. No. Ja, bara sådär. Den är jobbig. Ja, dark eller? Ja. Ja. Alla barnen vill åka jetlen förutom Ragnar. Han låg under alla vagnar. Det, och det refererar till den där olyckan på Gröna Lund. Ja, precis. Ja. Nej, men det är riktigt hemsk olycka. Oh. Rest in peace. Rest in peace, Jetline. Mm. Eller för hon som dog. Ragnar. Ja, Ragnar. Vet ni varför flodhästar har sex i vattnet? Nej. Svårt att få 250 kilo fitta våt. Fan, jag hittar allting. Ja, det här var vill. Okej. Okay. Oh, fy fan. Visste ni att guldhamstrar dör efter att de har parat sig? Nej. I alla fall den jag låg med. Alltså nej. Alltså det där är över min nivå. Det där är över min nivå, mamma. What the fuck? Jag stannar där. Om ni har inget mer. Ja. Jag har en till. Jag får göra den. För jag vet inte om jag vill säga den. Jag kan köra då. Kinas populäraste matlagningsprogram. Halv råtta hos mig. Ja, det var inte så kul. Nej. Nej. Tänkte att du skulle säga shop shop typ. Nej. Shop. Halv råtta, att de råttor. Ja. De äter inte råttor. Nej, det gör de inte. Kör åt din fylla. Nej. Jo, kör din sista. Kör din. Jag har den också som jag har i huvudet bara så. Mm. Varför tar alla fotbollslag in afghaner i laget? Nej, de har svårt att bli utvisade. Ja. Ja, jag är klar. Jag känner mig klar där. Ja. Så igår var det väldigt mycket. Ja, det var mycket. Och sen så efter videon så kom jag och Fille överens om en sån fan. Du drog ju. Ja, vi beställde mat också, gjorde vi, och käkade lite. Ja. Var det thai? Ja. Nej, det var en jävla kebabtallrik. Ja, skitäcklig. Skitäcklig. Kungskebab må ha den sämsta kebab i Norrköping. Och jag ett tag tyckte att det var de bästa. Ja, jag kommer ihåg det, för jag tror man ändrat sås eller något. Ja, jag vet inte vad det är. Nej, i alla fall, vi beställde mat och Fille sa så här, men fan, följ med hem till mamma då. Och så äter vi ihop liksom. Mm. Så hade vi det lite mysigt. Och så mamma kommer in så här och bara... Ska ni inte ta ett bad? Och jag fyller bara såhär, vi garvar så vi kött. Vi bara, ja. Nej, ska ta ett bad? Två bara, ja. Ja, ja, vi måste ta bad. Ja, ja. Bad, mamma. Mamma, kan du göra ett bad åt oss? Mamma bara, jag sätter på ett bad. Vi kommer in där, vi tänder ljus. Lite musik. Och det, mamma har ju en sån här stor jacuzzi. Jo. Så det är inte litet badkar. Nej, men pengar finns bara. Ja, pengar finns. Eller pengar fanns. Knark. Så hon är största knarklangaren. I Nya Norrköping. Knarkkungen. Knarkqueen. Hon är här. Knarkqueen. Ja. Exakt. Nej, så vet, min tanke direkt så här. Det är min bror där. Han är 19, jag är 23. Mm. Ska man bada naken? Nej, vänta, lägg av. Vänta här nu. Vänta här nu. Det gör man inte. Jag lyssnar. Ja, jag tror du tänkte samma sak, men vi pratade inte om det. Vi pratade nog inte om det, va? Nej. För båda var såhär, ska vi ha badshorts? Ska man vara naken? Jag har inte
Fast vi är bröder, så är det konstigt. Det är ju konstigt att bada nakna. Nej, men när man är 23 och 19 så är det där. Vi badar nakna. Ja, nej. Men det är ett stort badkar. Alltså, vi var långt ifrån varandra. Vi var långt ifrån. Med lödder, med lödder. Mycket lödder. Vi såg inte ens varandras penisar. Nej, men om då... Alltså, då är det lite mer okej. Kollade du någonsin min penis? Nej, what the fuck? Var det var mycket jag lödder? Jag kollade lite, men... Inte att nej, det gjorde du inte, du skojar inte. Det gjorde han inte. Ja, men han visade inte. Nej, ja, men den flöt ju på ytan ur den. Jag sa, den flöt ju på ytan ur den. Det sa vi. Ja. Vi satt så här, hade musik. Och jag bara så här. Flyter din kuk också? Han bara, ja. Ja, men det var... ja. Men det känns som någonting du och Benga skulle kunna göra. Men inte du och din bror. Ja, nu var det så. Nu var det så. Det var trevligt. Ja. Men det var mysigt. Är egentligen fel då? Men om man säger så här, skulle två systrar ja, det skulle de. Ja, det skulle de då. Det skulle de. Två systrar hade badat nakna. Ja, det hade inte varit ja, konstigt. Nej. Ja, men då är det jag måste ändå säga att alltså, det är inte konstigt. Nej, det är det, fast alltså, det är approved. Nej, fast det är inte fel att bada naken med någon ändå. Nej, det är inte där men, nej. Men det kändes fel för det var min bror, ja. Inte för att han var kille, det spelar ingen roll. Nej, det är för att han är min bror. Incest liksom. Exakt. Incest lite för nära incest. Ja, men ni har ju redan varit inne på det här med incest med er mamma och grejer, så ni backa här nu. Men vi är så pass nära ändå så man, jag tror vi spelar väl ingen roll. Nej, nära man är som bröder. Man nej, ska men, inte sura av varandra. Nej, men det får vi inte göra kanske. Men du var ju där du ville. Ja. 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 Men det slutar inte där. Nej. Sen, men, nej, men alltså jag tänkte bara på en sån här nice dag. Efter vi badat så käkade vi glass och kollade på lösta vassur. Ja, det var så. Att det slutar bra också. Det var det. Ja, inget annat. Inget annat. Jo, konstigt. Vad hände? Nej, vi kollade på lösta vass. Och så här, det är två, vad är det för dag idag? Torsdag, fredag, om två dagar är det jul. Julafton. Två dagar, ja. Och då har vi gjort en liten sak här nu. Mm. Vi kommer hjälpa er med julklappsrim. Mm. Så när ni paketerar in. Paketerar. Slår in paket. Slår in paket. Bra Sverige. Då vill man gärna ha lite julrim för att det ska vara lite känt. Ja, men mysigt. Ja, det är skitmysigt att få ett julrim liksom. Ja. Mm. Så vi har faktiskt skrivit tre var. Mm, tre var, ja. Och Bosse, vill du börja? Jag kan börja. Kör ett rim då, så kör vi. Ett rim. Tvärtom klockan. Kolla här, jag har skrivit tre julrim till saker har jag gjort. Jaha. Sen har jag en varsin roast till er. Nej. Jag har skrivit en varsin roast. Aha. Julroast. Och nu fick inte vi skriva en nej, roast. Men nu har jag gjort det. Ja. Men jag börjar med min första julklapp. Skönt så här till julen att man får en roast. Okej. Okay. Det ska ju vara myskänsla. Riktig myskänsla. Jag har ju myskänsla. Ja, men let me hear då. Let me hear för fan. Okej. Okay, jag kommer göra så här. Jag ska skriva en roast på din morsa. Ja, gör det. Jag kommer göra så här. Jag kommer beskriva den här saken med hjälp av rim. Så ska ni försöka gissa vad det är. Okej. Okay. Okay? Så du väntar med roasten? Ja, roasten tar vi sist. Ja, såklart. Okej. Okay. Denna julklapp gör dig len. Med denna glider den in mellan dina ben. Ta på massor, ju mer desto bättre. Eller ja, åtminstone för henne. Tryck in den i hennes kaninhål. Här får du en. Liten tvål. Är det specifikt? Ja, ska du rimma på, du får en. Ja, kaninhål ska den rimma på. Kaninhål. Det var ju väldigt snuskigt rim. Eller väl. Glidmedel. En. Satisfyer. Intimtvål. Ja, men det är glidmedel. Nej, intimtvål är inte... Nej, det var lite fel. Ja, det är inte samma. Intimtvål. Nej, men det var applådare. Du kan använda den också. Du kan använda den också. Men nu, man lär ju kunna knulla med intimtvål. Ja. Vi kan börja med den här. Om mig önskade du en sko. Detta är då fan inget jag kan sno. Men du sa, joho. Din lilla råtta, du får en biljett till zoo. Det är mitt rim. Så det är ett presentkort på Kolmården typ. Ja, exakt. Ja, det var bra. Det var lite svängig, men det var ju inte liksom så här. Nej, men det var bra. Det var bra. Ska ni ge bort ett presentkort så kan ni använda det. Ja, till Kolmården. Dock inte till Fyrovik i alla fall, för där skjuter de apor. Nej, jag såg jävla det. Jävla fitter. Vad fan skjuter de? Fan. Vi kollade nyss på Apornas planet. Ja, det var dagen innan kom jag hörde det. Hörde ni? Så såg jag nyheten. Och jag bara, alltså yra jävla. Men jag förstår det. Vad fan? Jag menar, alltså, stäng ner sota istället för att döda. Men vart var? Där fattar jag inte vad som hände riktigt. Fyrovik. Ja, men vad hände? Alltså, vad du smet om? De aporna klättrar. Har planerat i 3 månader. Att smita. Det är fan sjukt. Nej, jag ska skoja. Plan. Nu tänkte jag. Det är monkeys taking over. Alltså. Vad fan är det här? Det här är rim på en dildo. Är det?
God jul mamma. Alltid. Vad? Vad fan? Men kör nu. Det här är din mamma. Nej, Fille. Din mamma. Han får den där. Det här är din mamma. Ja, kör. God jul mamma. Åh mamma. Istället för att sätta på min styrfar så huset skakar som flygplatsen i Qatar, så får du något som alltid kan vara i bruk, nämligen en helt egen låtsaskuk. Ja, den är värd en applåd. Så ska ni ge bort en dildo till mamma, så kan ni ta, ni får mitt rimme, jag ger bort det. Ni tar det bara. Ta bara. Lånat. Ta bara. Ta med till mig. Ta med till mig. Ta med till mig. Ja. Oh, ja, för jag som inte fattar, det är en meme på Puppet Monster. Kevin Gaines. Kevin Gaines. Kevin the man. Kevin fucking Gaines. Bror. Okej, okay, jag har också. Eller, ja, ni får inte ens veta. Nej. Du ska gissa vad det är. Nu vet jag att det är en dildo. Ja, nu är det en dildo. En till dildo. Så vi gillar inte den första, så kan ni ta den andra. Fan, alla ska ha den på en post. Denna julklapp ger ett spratt. Lång hals med en stor hatt. Används den rätt får du ett sprut. Bara tryck in den och njut. God jul mamma. Ja men fan, alltså ni är så snuskiga. God jul mamma. Ni är så jävla snuskiga. Så då kör jag min dildorim då. Jag har inte din mamma också. Ja. Har du också dildorim? Ja, jag har ju det. Oh, nice. Vad fan kom det sig att alla tre har dildorim? Ja men det är ju lätt och kul. Jävla liksom. Ja men det är ju kul. Som sagt, det här är praktiskt rim, så de är ju inte kanske helt optimala, men de är de funkar. Alltså, de duger i krig. Ditt kanske är lite mildare. Mm. Ja, men jag har inte så snuskigt. Nej, så då är det, lite, det är bra. Det är bra att ha alla snyggt, grader. Det är barnvänligt. Ja. Ja, nästan. Om skriver till din syster eller något. Va? Va? Ska du ge det här till din syster? Ja, nej, kör du. Jag får börja för mental breakdown. Kör du. Du min vän vill såklart ha ett Nintendo. Ja. Men mitt saldo sa att det inte var redo. Du tittar mycket på Leonardo, men inte han som kan taekwondo. Här får du en klapp som inte går till spillo. God jul, här får du en dildo. Lite svängig. Ja, men den var lite mildare. Ja. Jag gillar det. Ja. Det är bra att vi har alla grader. Och Leonardo bra, tänkte ju då Daidi och Kapp. Ja, liksom. Ja, ja, det fattar jag också. Fattar ju alla. Ja, men det kan ju vara från Ninja Turtles också. Ja, han är ju inte så kanske. Han kan ju taekwondo. Ja, det kan han. Ja. Det kan han ju. Kan. Så det var ju inte han. Nej. Nej. God jul, syster. God jul. God jul. Eller vem fan du vill ge den till då? Berit bakom bruket kanske. Ja. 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 Och Beirut. Nu ska ni gissa vad det här är för något då. Okej. Okej. Dildo! Jag har haft dildo. Jaha. God jul. Med detta på din kropp slipper du lukta äcklig klamydia-snopp. Det luktar så jävla illa. Varje gång jag går förbi dig som är illa. Så god jul och gott nytt år, Pernilla. Den äckliga gorilla. Så det här är till min moster då, som är Pernilla. Aha. Det går till, det går egentligen bara till en Pernilla då. Ja, men är det din teamtvål? Nej. Nej. Det skulle det kunna vara. Nej, men gissa då. En parfym. Ja. En parfym. Såklart. Jaha. Ja, såklart. Självklart. Ja, det var en parfym. Du var inne på snopp och grejer. Ja, men klamydia-snopp, sa du. Slipper du lukta äcklig klamydia-snopp. Jaha. Du tänkte du tänker att man luktar klamydia-snopp. Du luktar så jävla illa varje gång jag förbi dig som är illa. Ja, jag fattar. Parfym. Jag men den här parfymen så slipper du. God jul, Gunilla. God jul, Pernilla. Pernilla. Eller Gunilla. Eller Camilla. Ja, det går ju. Ja. Drop the mic. Ja. Ja, Fille, ska jag köra min tredje då? Jag tänkte ju att det skulle vara lite barnvänligt i alla fall. Nej, det här det var ju det. Ja, ja, klamydia snopp och ja. Håll för, okay. Om du är under 24, håll för öronen. Okej. Okay. Denna julklapp minskar befolkning. Och nej. Det är inte skottlossning. Oh, riv upp, trä på och in. Ja, den kommer sitta på ditt skinn. Utan den kan det bli en fantom. Här får du en kondom. Har du snott allt det här? Va? Ja, det måste jag har snott. Du måste ju ha snott allt det här. Varför? Jag har kommit på själv. Allt. Här har jag varit fantasifull. Fan? Och skrivit. Du som är så jävla efterbliven. Du som är så jävla IQ. Det här kan jag. Men Fille, du lovar du? Jag lovar på att jag har skrivit det helt själv. Svär på din mamma. Du har roastat också har skrivit helt själv. Det känns för bra för att vara honom. Tack. Ja, det här har han ju fått hjälp av. Nej, jag har suttit. Men då ska vi se. Jag har faktiskt... Jag har det. Jag tar den här. Det här
ja, det kommer, ni kommer få höra vad det är för något. Du har ju en hund som älskar sin pipleksak, samtidigt som din man älskar sin teknikleksak. Han är lite som en grönsak som inte ser det som en god sak. Detta gav mig en orsak att såklart ge dig en sexleksak. Ja, ah, det är bra. Bra, för vi har milt av allting nu. Det är milt bra. Av allt? Ni har ju för fan tryckt in den och känt på ditt skinn. Och lukta klamydia-snopp. Jag försöker vara lite trevlig och liksom så här. Ja, men det här kan ju vara till liksom... Det kan ni sno om liksom er man kanske inte är så där... Mm. Eller ja, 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 exakt. Eller om ni är lite snuskiga, ja, det finns ju versioner av det, allt. Men exakt, ni kan välja lite hur ni vill. Ja, beroende på hur ni är så... Ja. Sex gungor och sånt. Ja. Ja. Det fan, det skulle gjort ett rim. Ja, det skulle vara bra. Kom på ett nu då. Sex bara freestyla. Här får du en sex gunga. God jul. Nej. Jag har hört. Ja. Hej min kära kusin. är det Jonins Jonkan? Jonkan. Hej min kära kusin. Här får du en sex gunga. När du sitter på den ska jag slicka dig med min tunga. Och sen, när det är klart, då ska jag... Slicka dig i din bak. Slicka dig i din bak. Det här kommer du tycka är... Rak på sak. Väldigt skönt. Mm, det rimmar ju inte. Det kommer nu. Skönt. Vad rimmar på skönt? God jul. Ja. Fan, jag kom på det. För hörde du, Fille? Ja. Det här är en roast till dig. Det är en roast? Det är ingen roast. Det här är ett paket till dig. Ett paket till mig? Ja. Okej. Okay. Man kan säga att det är en roast. Okay. Fast det är ett paket till dig. Så det blir en roast. För du kommer ju bara göra en roast till mig. Mm, jag kommer roast till dig. Så du tar med till mig? Du tar med till mig och gör om. Nej, det här är en julklapp till dig. Och jag har skrivit ett rim. Okej. Så är det. Okej. Är du redo? Jag är redo. Ja. Mm. Det här paketet är till dig, min bror. Du och jag har mycket gemensamt. Vi är uttryckta från samma hål av mor. Det är typ enda gemensamma vi har. Du är både ful och ser ut att vara släkt med hästar. Jag var tvungen att böja lite på hästar för att jag rimma med har. Men ingen hästkuk fick du. Den fick jag gånger 67. Din kuk är lika stor som atomer. Så god jul, bossan. Här får du ett pack minikondom. Min fucking bror, alltså. Ja. Sjukaste jag hört. Den var... Du... Ja. Var det bra? Ja, jag började få mig inte break den. Var det bra? Ja, den var bra. Den var svängig. Den var bra. Den var gung i den. God jul, bror. God jul. Ho, ho, ho. Tack. Och du har två rows nu på oss. Jag har två rows. Innan du kör dem så har jag faktiskt ett sista julrim som inte har någonting med fucking kukar att göra i alla fall. Okej. Okay. Och då har... Den går så här. Den här kan du ju tänka till en... Morfar kanske eller något. Morfar kanske. Om ni har vunnit på tris eller något. Sex gung. Mm. Du min vän är lika gammal som en fossil. Men detta hindrar inte dig för att glida med slir. Tycker ändå du är rätt så labil. Men vad fan, utan mig får du en fet bil. Åh, det var fin. En Volvo 740 liksom. En Volvo 740. Glida ja, rätt liksom. Jag gillar, fan. Jag gillar det. Så nu hade jag ändå, tycker jag, väldigt bra julrim som passar alla. Och inte fucking ja, bara... Ja, vi kan ju sitta på familjemiddagen och kasta ur oss att vi har 67 centimeter långa snoppar och lukta klamydia. Men det skulle vi kunna göra. Nej. Okay. Nej. Hästkuk gånger 67. Ja, det blir valpenis. Det är en väldigt stor den får man vika in. Valpenisar har ju 4 meter långa snoppar. Jag vet inte om jag får berätta det här. Ska vi tända ett ljus också? Nej, det är ingen sån historia. Nej, nej. Det är en liten annan historia. Det är, Fille vet jag om det, jag var tvungen att berätta till honom. Men, vet jag om det? Ja, du vet om det. Det hände en sak. Mycket, jag var ute på en promenad med min flickvän. Mm. Mitt ute ingenstans var vi på promenad, klockan var 10. Jag vet inte om jag får berätta för henne, men nu gör jag det. För det är en rolig grej, tyckte jag. Kulan i skogen? Nej. Okay. Fan, skulle aldrig. Skulle du sa med fan vis. Vi står på en parkbänk. Ja. Vid vattnet. Okej. Okay. Sen lite fartyg kommer förbi så här, som chippar grejer. Aha, ja, knark. Ja, jag sa det. Undrar mycket knark det är på de här båtarna, sa jag. Jag vet aldrig. Nu finns jag. Jag har fiskat också jättemycket.
What the fuck? Oh, jag trodde det var åskan. Ja, ja, fartyg. Ja, kom, vi snackar lite om fartyg. Det var... Fy fan, vad det luktar skit här inne. Alltså. Ja. Kan vi bara... Nej, ta in det bara. Alla tog ut luktar så gott. På tre. Nej, jag vill inte. Bra. Ja, tillbaka till historien. Ja. Alltså sa jag det, undrar hur mycket knark det är på de här båtarna. Du sa det? Ja, det sa jag. Mm. Jag tänkte, det är så här, man ser filmer så här, containrar med kokain. Ja, det är så mycket vi inte vet om. Det kan ju vara. Ja, men det kan ju komma in, det värsta knarkbåten kanske. Ja. I alla fall, så stod jag där på parkbänken bara. Mm. Och sen, inget sexuellt eller någonting. Det var ju sexuellt, men det var inte sexuell tension i luften. Nej. Utan jag drog ner byxorna eller kanske bara... Ville visa ballen. Eller ville visa den draken liksom. Nej, men vad fan ska jag säga då? Jag ville bara dra fram den. Varför då? Kul. Jag drog ner och sen började hon leka lite med den såklart. Ja, men bara så här, kul. En kul lek. Det var ingen lek. Ja, men det var inte så här, nu ska vi ha sex. Hon lekte med den, liksom. Och sen från ingenstans så kommer det två joggare där vi är. Och jag får sån panik så jag kastar mig ner från parkbänken och lägger mig på marken. Med ballen ute. Och hon står där. Och vet, jag hör mig säga så här också innan. Och så bara lägger jag mig ner. Pladda. Spela död. Nej, men det var typ så här. Min hjärna. Det var min försvarsmekanism. Lägg dig ner. Oh, jag lägger mig pladask. Alltså du vet, jag inte så här, jag lägger mig ner, jag hoppar ner. Med kuken före. Nej. Så här. Rakt ner. Aj. Så du säger att den var stenhård? Nej, det var den inte. Nej. Okay. Nej, men vi går inte in på det. Vi går inte in på det. Nej. Krubben var inplastad. Det var inplastad var det. Det var ett par som kom och jogga. Mm. En tjej och en kille. Och det är inte jag vet att de ser oss långt längre innan. Än vad vi har sett dem. Ja. Och så ser de mig så här. Och hon står kvar där liksom. Och undrar, vad fan lägger du ner för ditt jävla idiothål? Ja, och sen hade vi... Ja, sen gick vi därifrån. Kan jag säga. Men klockan var 22:30 på en torsdagkväll. Vem fan springer då? Och då undrar jag, då är det deras fel. Ja. Eller hur? Du är friknullaren. Han är fruktknullaren, du är friknullaren. Jag är oknullad. Vad var det du var? Du var fruktknullaren. Ja, jag är fruktknullare. Vad fan var du? Det vet jag inte. Kattknullaren. Var det där? Kattknullaren. Du älskar ju knulla katter. Eller vad fan var det? Det var ju du som gillade. Hundar var det du? Jag, nej, usch. Nej, det var bara konstigt. Nej, så ni hade friluftslek liksom. Men vi ja. Ja, det hade vi. Och sen kom det två joggare. Och nej, men jag fick... Du vet, jag hann inte ens tänka. Jag bara la mig. Du vet, som en struts. Jag tänkte som en get. Som en get, ja. Det är ganska dålig reflex. Ja, fattar om jag hade lagt mig på rygg istället. Med kuken ut. Det var det jag tänkte att du gjorde först. La mig det så här bara. Och så bara kuken ut. Och de bara, hej. Tja. Tja. Nej, för fan. Spring på. Spring då. Spring ni. Fyrkant. Ja. De joinar. Nej. Nej, men jag tänkte de måste ju ha. Var de äldre eller yngre? Ja, de säger att de var 35 kanske. Ja, okej. Okay. Så visste ändå vad som hände. Ja, det tror jag. Ja, det var jobbigt om det var typ två barn som springer förbi. Nej, för fan, du hade haft sån ångest. Ja, alltså, det kan fan, jag tänka mig. Jag hade tyckt synd om dem. Nej, men de hade ju behövt, nej, men jag hade behövt lämna in mig till polisen. Blottning. Ja, jag råkar blotta mig för barn. Jag ber inte. Råkar, de bara sprang. De bara kommer. De bara sprang. Inte mitt fel. Nej, ska vi dra en jingle på det? Ja, dra en jingle på det, jävlar. Ja, jag vet inte vad jag ska säga det här. Ska jag göra det då? Nej, jag gör inte det. Jo, det blir så mycket pappersarbete. Jo, det kommer nu. Ja, men jag kan lägga lite finare ord på det bara. Ja, såklart. Nu i huset så har hunden börjat sova i sängen. I er säng? Ja. Nu skulle du inte få göra det. Nej, jag vet, men det i huset känns annorlunda. Nej, men det ska det men inte. Nej, jag vet, men ibland sover hon i sängen, ibland inte. Hon bryr sig inte riktigt längre. Så jag är så här, då bryr inte jag mig heller, då får du väl ligga var fan du vill. Så länge hon ligger vid bena. Så och då är det skönt också, hon säger till när hon kissnade för en gångs skull. Ja, det är bra. Slipper hon kissa inne. Så det var lite jag skulle vara rädd att sparka ner henne typ. Ja, vi har gjort en gång. Lägga sig över en ond. Emily vaknade en gång att hon bara
Puff, och i marken, då sparkar ni lilla Kia. Nej, men i alla fall, vi ligger där och kollar på tv. Kia i sängen. Sen blir det vuxenmys. Just det. Glömmer att hon är där. What? Glömmer ni att Kia ligger där? Yes. Yes, we do. Ni måste stänga in den först. Ja, men det gick så snabbt allting. Sen, ja, det gör ju det. Nu ska vi se om jag ska säga det här utan detaljer. Fan, jag måste jobba. Kan vi köra en snabbis eller? Ja, sure. Vi kör ju en position that she's riding a horse liksom. You know? Vad den säger så blir det inte bra. Nej, men, måste ta det engelska. Det känns mindre... Ta det på tyska då. Det känns som... Ich habe eine Schlibarin i sex. Nej, men det känns som jag blottar mig mindre. Men nu... Sorry baby. Så känner jag... någon slickar min pung. Och jag bara nej. Kea! Bort därifrån! Jag kan inte skratta för det. Det är inte ens... Det är så stört. Det är så stört. Jag har inte gjort någonting. Hundjäveln. Det är så sjukt. Och så måste vi alltid gråta i podden. Jag kände bara att någon slickade mig på pungen. Baby, vad gör du? Just det, du vet inte. Hon bara, nu, varför tar du mig i rövhåll, säger hon. Nej, det är hunden. Ja, så kan man säga. Kan man säga att jag har haft trekant mycket? Nej, kör vi jingel. Nej, skitsamma, mitt segment. Det här heter det. Hade du ... för ... Okej. Hade du runkat för 10 miljoner? Exakt. Exakt. Okay. Vi är kul. Vi kan bli kul. Vi är där. Okej. Okay. All right. Vi är där. Så hade du knullat en get? Hade ni? Det kommer ju komma såna. Hade ja. Ni för 100 miljoner? Nej, för 10 miljoner. Så här är det. För 10 miljoner en runktävling med boysen. Vi tre, en runktävling. Vi ställer oss runt det här bordet. Ögonkontakt med varandra. Och det är lyssna, det är en runktävling. Första som kommer får med 10 miljonerna. Hade ni ställt upp på tävlingen? Nej. Va? Jag hade inte kunnat. Då hade jag varit ensam i tävlingen, då hade jag vunnit. Ja, men vart får du potten ifrån då? Det är egen ficka. Skatteverket. Nej, men har du inga som är med så får du inga. Ja, men vill inte ni vara med? Nej, jag det är det här jag menar. Du är så... Du är idioti, ren idioti det där. Jo, men ingen kommer någonsin freda någonting. Nej, men det skiter jag i. Nej, men vi är nära, vi tre. Om jag säger... Ni är bröder. Om jag säger såhär, ja, men vad fan, sluta. Men, men det är 10 miljoner. Regeln, ja, vi är team. Jag fyller team. Vi kollar bara dig i ögonen. Ja, men, kolla, jag skulle kunna ställa upp. Men jag vet att jag inte skulle kunna vinna. Eftersom jag kan inte komma så snabbt. Nej, jag får inte ens, nej, om jag är schysst då. Jag säger så här. Vi ställer upp alla tre. Vi delar på vinsten. Hur då? Vem som helst får komma liksom. Man får hjälpa komma. Till. Ja, men då, ja, men, kan jag gå med på det. För då kommer du kommer komma direkt. Nej, jag kan. Nej, jag tror inte jag hade kunnat. Alltså. Jag hade svimmat, tror jag. Jag hade spelat död. Nej. Ni hade inte ställt upp på det här, eller? Nej, fan, det hade jag inte. Inte alls. Nej, nu läget skulle jag gjort det, tror jag. Nu läget? Bara för cash. Här och nu. Allt. Vi stänger av kameran, kör vi en jingle och sen kommer vi tillbaka och ser vad som var. Sen bara, aj, fan, sen bara vi körde. Aj, sen usch. Bara, fan, vi glömde ju vem fan ska betala det här. Glömde utbetalningen. Ni hade inte gjort allt. Nej, jag hade fan inte gjort det. Alltså, nej, det går ej aldrig. Inte om jag måste lägga pengar från egen ficka. Nej, du behöver inte. Du får inte lägga en spänn. Nej, okay. De betalar ut dig. Tänk att du får 10 miljoner. Jag vill bara, vi håller den här rungtävlingen bara. Vi byter till att vi kör med släkten. Nej, men Rasmus, kan du komma till de bra frågorna? Ja, men vänta. Du sa att du satt och klämde på dig 30 minuter. Ja, men får jag bara... Är det här utkastet? Nej, lyssna! Du får välja tre män från din släkt. Din farbror kanske. Din farfar. Och din kusin kanske. Kusinen, han får ju vara med. Farsan då? Nej, han får inte vara med. Du fattar att det är 100 miljoner i potten.
Nej, alltså men hade du ställt, hade du ställt upp? Nej, då? Fille. Nej, det är jätteskevt. Farsan. Nej. Inte. Nej, det är jätteskevt. Ja, det... Farsan och brorsan. Och låtsas farsan. Alla stod runka i grupp. Alla får 33 miljoner alltså, var. Den släkten hade ju inte varit hel efter. Nej. Nej, usch fan. Aj, ja, finns har du några ända? Ja, några bra. Ja, men bara se så allt räcker. Walla. Ja, gå hade till du nästa, runkat bara. I grupp med farsan? Nej, det hade jag inte. Nej. Hade du visst det? 100 millar, 100 millar. Okej, nästa då. Fan. Hade du sågat av dina tår med slapp kniv? Du har 10 tår. 1 miljon kronor per tå. Aldrig. Hur många tår hade du sågat av? Åh oh, jävlar, den var faktiskt bra. Den var bra. Den var lite bra. En du... slapp kniv. Ja. Men vadå slapp? Det är sloppig. Det gjorde av gummi. Du går ju. Nej men säg du får använda en bra kniv då. Bra kniv. Som du får använda en redskap du har hemma. Ja. Ja men då tar jag 3 tår. 3? 4. Vilka tar du då? Lilltårna. De ja. Ryker direkt. De behöver väl. Ja det behövs balans. Balansen tror jag. Jaha. Du behöver de här två. Det mittersta behöver du typ inte. Men du tar bort 2 tår, mittentårna. Jag tänkte också. Jag tänkte med mittentårna. Då tar jag bort alla tår bara. Och vet vad? 10 millar. Så. Du får ta hjälp av läkemedel. Så du får typ ta bedövning innan. Det får men, du göra. Det gör jag inte. Nej, du kör bara. Swedish Viking. Vet du vad? Men jag kör nu, jag har en hammare hemma. En hammare? Ja, ja men, och så har jag ett typ så här, vad heter det, så här kofot. Så sätter jag kofoten på, sen ja. Hamrar jag. Bam, bam, bam. Jag tänkte en yxa. Fast en yxa får jag bort alla 10 tår samtidigt. Fuck! Men, fuck! Nej men vad heter den på slöjden som man... och så blev det ett mönster. Ja, ja, ja. En sån, ja. Ja, ni, som man, menar, som man kör i träd. Ja. Skärver. Skärver. Ja, en sån. Ja, och så tar jag en... Och så värmer jag den så den blir jättevarm. Ja. Så när man slår bort sen så stoppar man blödningen samtidigt. Ja, smart. Mm. Och sen, sen tar jag jättemycket tramadol. Känner jag kanske ingenting. Ja men det är bra. Det är bra tips. Och lite svamp. Trippa galet istället. Men shit. Du får inte hugga av 3 elefanter. Du får 2 miljoner då. Ja det gör jag. Det beror på hur många tår. Dollars. Ja dollar. Dollars. Ja för fan. Nej. Men 2 tår. Okej då. Hade du minskat din penis med 10 centimeter för fullstigt kvar? För 100 miljoner kronor. Och då kan jag använda de 100 miljonerna till att göra en penis. Ja, det hade jag. Fan, du är smart alltså. Det fast lilla. Du skulle inte kunna känna någonting i penisen då. Men jo, bro. Det nej, det tar ju bort all känsel. Nej. 100 miljoner, 100 miljoner. Nej, fan. Fan, om det verkligen är så. Är det så? Jag vet inte. Om man förstorar penisen försvinner känslan. Det vet jag inte. Jag tror en del känsla försvinner. Mm. Tror jag. Hade ni gjort det? Ah, fuck, 100 miljoner, tänker jag. Du man får klar. Inget ligga ändå. Jag tänker, fuck ja, men det är pengar, pengar. Pengar, pengar. Pengar, pengar. Vi kör den här då. Då drar vi en penisförstoring sen. För 500 miljoner i potten. Det är mycket pengar. Blivit instängd i ett av världens strängaste fängelse. Säg att du sitter i Colombia, typ. Då kommer jag inte därifrån. Du ska sitta i 6 år. Du äter bara bröd och vatten. Och du har 1 timme utomhus i veckan. Jag kommer inte överleva 6 år i ett kolumbianskt fängelse. Och säg också att du blir våldtagen titt som tätt. Men då, vad var det andra? Och du får andra? 500 miljoner dollar. Va? Vad får man? 500 miljoner kronor. Kronor. 6 år kronor. I kolumbianskt fängelse. Nej. Nej, jag kommer inte. Är det, jag har det bra bekräftat som jag att nu. Det kommer ut? Ja, för fan. Men du vet vilket skick vet jag inte. Nej, jag gör det inte. Fille? Nej, jag har det bra som jag har. Ja, men jag tänker, nu faller jag lite tillbaka på en kille som satt i bolivianskt fängelse som Gils intervjuade för några ja, år sedan. Exakt. Han satt ju i Bolivia i typ 5 år, eller om det var mer. Han skulle smuggla in knark, va? Ja, men han gjorde ju lite allt. Men han skulle ju ta kokain från Colombia, eller Bolivia, till Sverige. Mm. Så fastnade han där, i tullen. Ja, just det, så var det. 10 kilo kokain eller något. Fick han 500 miljoner? Fy fan. Nej, han kom ut. Nej, men han såg ju folk borra huvudet av så grejer. Ja, oh, fy fan. Men jag hade inte gjort det. Nej. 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 Eller kanske. Nej, jag hade nog fått mer trauman. Fått lägga allt på psykolog och någonting. Ja, så skulle inte kunna leva efter det där. Nej. Nej. Nej, skiter i det.
Jag ser ut som zombies. Hallå, hallå, när vi var på Gotland. Ja! Kommer du ihåg det? Vi var omringade av zombies. Ja. Ja, de gick ju på någonting. Ska vi de hade ju skogsrejv. Innan vi går in på, innan vi fortsätter på Stockholm va? Sorry, sorry. Kör, ja, vi har ju varit med om det här. Som vi kallar en zombie-apokalyps. Zombie-apokalyps. Ja, men det var ju inte om det. Ja, vi var, jag var livrädd. Och du vet, det var som en film. Vi hade ju en turnébuss som vi strandade i skogen. Det var ju du, jag, Jerre och Albin då. Mm. Det var vi fyra. Exakt. Det här året. Så vi strandade den. Mm. Vi skulle laga lite mat va, innan vi gick in till stan och festa. Ja, men vi satte ju upp oss vid en... Vid en sjö. Ja. Vid en typ liten... Elda lite. Ett kalkbrott typ. Ja, elda lite. Ja. Laga mat. Sen hör vi i skogen att det är rave där. Just och det är riktigt rave. Typiskt ja, rave. Ja, typiskt skogsrave. Ja, men du vet, och de plockar ju svamp. Ja. Inte kantareller. Nej. Något annat. Och lite... Karl-Johan kantareller kanske. Kanske. Eller flugsvamp. Vi vet inte. Nog mer inne på flugsvamp tror jag. Ja, och kanske något kemiskt. Aha. Det vet vi inte. Typ citronsyra. Ja, exakt. Exakt. Och sen tydligen så dör, eller vi har ju värsta dunkmusiken i vår. Vi vibar ju. Alltså när ni har på musiken så hör inte ni det. Nej, så fort vi stänger av. Det hör ju igenom, för vi sprängde ju inte. Nej. Men det vi hör att man hör så här dun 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 dun. Så var det knäppt i skogen. Okej. Så hör man typ att någon... Som någon rökt sladden. Ja, det var fan någon rökt sladden. Och så bara, du vet, så här, sänker en film när du kollar mot skogen. Så bara kommer ut zombies. Nej, men då går verkligen så här. Jag hoppar in i bilen. Så jag bara, nej, I ain't gonna do this. Så jag hoppar in och lägger mig en liten stund. De känner ju att vi har musik vid våran vän. Just det. Så de, du vet, så här, vi hör typ att deras elgenerator som har gått, hör man. Och så de bara byter plats. Dansande samtidigt så här. Och blundar. Och de gungar som vågar. Sen bara är de runt våran bil. Och bara går runt våran bil. Och bara du så här. Alltså, ni räddar våran kväll. Och sen visst det var någon som försökte ta sig in i världen. Ja. Praktiskt droppkicka henne. Nej, men jag ligger där. Det var samma sak som när de värjarna kom och putta på någon annan dag. Men kommer du inte ihåg när det kommer fyra epa-traktorer med dvärgar och bara puttar på bil och jag ligger och sover. Ja. Det var ju typ samma feeling. Jag ligger där inne, halv sover, och så kommer in en jävla zombie. Jag bara tittar på människan så här, och hon bara... Och så gick hon ut. Ja, det var det konstigaste jag varit med. Ja, det var lite skumt. Tusen tack till alla våra lyssnare för att ni är med på denna resa. Ni betyder allt för oss. Låt oss nu se fram emot ännu mer avsnitt med ännu mera skratt. Peace.